Dags för en morgonchock, en busringning. Det här handlar om Lars Åke. Han har en liten son som heter Viggo. Han ska börja på ett ur- och skurdagis. Alltså ett dagis där barnen hela tiden är utomhus. Det är en slags pedagogik. Åke. Ja, hejsan, Lars Åke. Peter Wallinet. Jag ringer från Karlskoga kommun, barnomsorgen. Ja, hallå där. Hej. Hej. Ni hade något, en dagisplats i någon... Ja, ni vill inte ha ett ur- och skur-dagis, eller hur? Ni vill inte ha en plats på ur- och skur? Nej, det är väl inte någonting som jag direkt tycker är så jäkla bra, nej. Nej, de är utomhus hela dagen alltså? Ja, precis. Nej, det är ju inget bra. Nej. Montessori förskola då, är det någonting för dig? Fan är det för något? Montessori är en speciell pedagogik där barnen alltså arbetar med de egna materialen hela tiden. Det låter lite hokus pokus, är det? Montessori, ja. Sen har vi något som heter... Nej, dagisplatsen, det är om någon månad, va? Ja, jag får inga besked riktigt. Jag skulle få besked. Jag vet att jag blev lite misshandlad, men därför jag ringer och ska hjälpa dig. Vi har platser nu så att det ska lösa sig, va? Ja, men det låter bra. Ja. Sen har vi innepinnepedagogiken också. Va? Ja, innepinne, då är det tvärt emot mot ur- och skurdagis där man är utomhus jämt. Då sitter man ju, då är man mest inomhus. Alltså pinna kallar vi barnen, så är man då inne, va? Och då sitter de då i enskilda rum, barnen, och umgås inte så mycket med varandra. Och sen får de då komma ut, inte första året, men andra året så har vi då att de får gå ut en timme per dag. Ja, okej. Och då sitter de i som, ja det ser ut som små celler då som är tillverkade i Sverige. Och så besöks de då frekvent av barnomsorgspersonalen då som har självklart utvecklat. Sen muckar de ju då från de här små cellerna. Är det åldersrelaterat då eller? Ja, det, alltså barnen är från 4 år upp till 7 år. Och sen börjar man ju då i skolan. Va? För när man suttit på innepinne dagis så får man ju vänta med att börja den vanliga skolan. Om man väntar ett år på det. Men det måste ju kunna gå och kombinera det lite grann. Liksom, så att man har kanske att man är inne och ute. Liksom. Det kanske är det bästa. Ja, både in och ute, då är det sånt här flumdagis från 1970-talet. Utan man får helt enkelt välja. Ur och skur, då är man bara ute. Innepinnepedagogik, då är du bara inne, va? Sen är det upp till dig som förälder att ta ditt ansvar och välja. Ja. Mm. Sen kan de få börja skolan i rätt tid om de har gott uppförande, va? Men det känns lite Hitlerjugend där faktiskt. Ja, faktiskt. Många av dem som jobbar inom den här barnomsorgen, det är ju äldre tyska här. Har du berättat om kompanibestraffningen på gården? Ja, visst. De får gängstryk ibland ungarna också, vet du, om de inte jobbar. Vi har en kolgruva de jobbar i också, förstår du. Det är en rysk pedagogik som heter Stalinmetoden. Jävlar, vad roligt. Hörde du med i morgonchocken i åklassiker? Ja, jävlar vad bra. Jag vad fan, är man dum i huvudet? Man tittar lätt med en bra idé med buren.